kul att vara här. Och spännande att så många har kommit för att lyssna på det här. Den här lektionen, det känns lite konstigt att hålla en lektion, men ja, det kanske har sin liksom speciella inramning och poäng att tänka i såna termer också. Ja, som ni ser här av rubriken och precis som Camilla introducerade, så kommer det här då att vara en historielektion om ekonomiskt våld. Och mer specifikt så kommer det att handla om mäns ekonomiska våld mot kvinnor i nära relationer i ett historiskt perspektiv och ett nutida perspektiv. Eftersom jag då både har forskat om det här i det förgångna i min avhandling, så har jag skrivit om mäns våld mot kvinnor i nära relationer, eller så som man också benämnde det under 1800-talet, som var min undersökningsperiod, äktenskaplig oenighet eller äktenskaplig osämja. Och det har jag tittat närmare på, vad handlar den här äktenskapliga oenigheten och osämjan om? Och det handlade bland annat om just våld, men också slöseri, som ju är det vi numera, eller påminner i alla fall om i hög utsträckning, det vi numera då kallar för ekonomiskt våld. Men jag har också haft förmånen att få forska om mäns ekonomiska våld mot kvinnor i nära relationer i vår egen tid, genom forskningsprojekt som jag har varit involverad i, och bland annat gjort intervjuer med kvinnor som har levt med den här typen av våld och andra former av våld. Så det är den typen av ekonomiskt våld det handlar om här. Det finns nämligen ett stort forskningsfält som handlar om ekonomiskt våld mot äldre. Inte så omfattande i en svensk kontext, men i USA, Storbritannien, Australien och så vidare är det ganska beforskat utifrån ett nutida perspektiv. Så därför är ju mäns våld mot kvinnor i nära relationer en viktig kontext när man pratar om den här typen av ekonomiskt våld. Och något som jag vill lyfta fram inledningsvis på förekommande anledning, det är att det här fenomenet eller problemet är ett väldigt gammalt problem. Det har funnits i, kanske inte urminnes tider, men väl i alla fall så länge som vi har historiska källor, alltså skriftligt källmaterial, tillbaka till medeltiden, så finns det lagrum och rättsprotokoll som vittnar om att män har använt våld mot kvinnor i äktenskapet, och att kvinnor då har lyft fram och klagat över det här inför domstol, inför kyrkoråd, domkapitel och så vidare. Så när det gäller min forskning historiskt, så har den fokuserat på det här problemet huvudsakligen då i en kyrklig kontext, det vill säga när kvinnor anmälde äktenskaplig oenighet, osämja, våld, fylleri, slöseri som räknades in i detta som deras män då utsatte dem för. Så den arena där jag har fokuserat, det är då den kyrkliga, när man drog det här till prästerskapet då lokalt, eller om det inte hjälpte på den nivån så drog man det vidare till domkapitel. Så det är liksom det som har varit också arenan för detta. Men just det här, att det är påkallat att nämna att det här är ett gammalt problem, inte minst för att en del människor, politiker bland annat, som i vår egen tid försöker göra gällande att det här skulle vara ett nytt problem och dessutom ett importerat problem. Det stämmer inte alls, utan det är ganska historielöst att hävda det. För varför skulle vi då behöva lagtexter som ni ser här, hämtat ur konung Kristoffers landslag, Sora målarbalken, där det här handlar då om brottskategorin misshandel och maka, det vill säga om man misshandlar en maka, då är det här, eller var det här lagrummet som gällde. Och om det då skulle vara ett nutida problem och importerat, så är det ju obegripligt varför den här typen av lagrum fanns redan på medeltiden. Men av det här lagrummet så kan vi uttolka en massa saker, men inte minst också förtydliga det här att, som också brukar hävdas, att historiskt så har mäns våld mot kvinnor varit tillåtet. Och det har det varit, men det har aldrig varit helt och fullt tillåtet, utan våldet har också samtidigt varit
kringgärdat av gränser. Och det ser vi här till exempel i det här lagrummet, att här gick gränsen när mannen hade slagit sin hustru blå eller blodig, lam eller lytt. Det var då han skulle böta, och han skulle dessutom böta dubbelt. Så här inskärper lagstiftaren också att detta är ett särskilt allvarligt brott, att utöva våld mot någon i en nära relation. Och det är ett synsätt som också finns kvar i vår egen tid. Det vill säga att då handlar det också om ett tillitsbrott, att man använder våld mot någon som är beroende av en, som står en nära och som känner tillit och som behöver en. Nåväl, så att det kan vara intressant att fördjupa sig i lagtexter och analysera dem, vilket jag har gjort tidigare i min avhandling och uppsats och så, men det finns det inte utrymme för här, tyvärr. Nåväl, och lagen säger ju en sak om var gränserna gick, och det är ju inte självklart så att vanliga människor såg på våld i nära relationer till exempel på samma sätt som lagstiftaren har gjort. Ja, så att vi kan konstatera att mäns våld mot kvinnor i nära relationer är ett gammalt problem, och att det då när det gäller den gifte mannen fanns en rätt för honom, rent av en plikt, att i vissa situationer använda sig av våld mot underlydande. Alltså våld inom vissa ramar då, alltså det man brukar kalla för aga eller husaga. Och det kunde handla om att hustrun inte lydde, att hon var uppstudsig, att hon inte skötte hushållet, att hon söp eller var stökig och bråkig på olika sätt, och att det inte hjälpte att han tillrättavisade henne med ord eller på andra sätt. Då kunde det vara accepterat och legalt att han använde då ett visst mått av aga, våld, för att tillrättavisa henne. Och detsamma gällde ju såklart barnen, där föräldrarna hade den rätten fram till 1979, som ni kanske vet, och lika så när det gällde tjänstefolk. Så att våld var mer accepterat vid den här tiden än vad det är i vår egen tid. Men under 1800-talet så växte också fram en kritik mot husbondeväldet, som man kallade det. Det vill säga den gifte mannens rätt och plikt att använda aga mot underlydande. Och tidigare så hade den här kritiken, den har funnits också tidigare under 1600-talet till exempel, har andra forskare som Jonas Liljeqvist bland annat visat. Men då var inte kritiken mot systemet i sig, utan bara mot enskilda män, så kallade hustyranner då, som gick över styr och som man tyckte då gick för långt i utövandet av husaga. Men under 1800-talet så blev det liksom, växte det fram en kritik mot det här systemet och mot de ojämlika maktrelationer som det här systemet byggde på. Och här fanns också en kritik mot brännvinsdrickande. Som ni kanske känner till så dracks det mycket brännvin förr i tiden, alkohol. Öl dracks också en del, men det ansågs inte vara ett lika stort problem som brännvinet. Och det här började mer och mer ses som ett socialt problem, och ni vet också med väckelserörelse bland annat, med folkrörelser som bland annat innehöll väckelserörelse och nykterhetsrörelse, arbetarrörelse, kvinnorörelse och så vidare, kom ju att på olika sätt bekämpa det här brännvinsdrickandet och alkoholproblemet. Och under 1800-talet, så sammanflätat med det här sociala problemet, så ingick också bland annat mäns våld mot kvinnor i nära relationer, eller hustyrannens ociviliserade beteende. Här ser vi en bild från 1848. The Bottle heter den, och det är en propagandabild kan man säga. Det finns också svenska exempel på den här typen av bilder, hur man ville varna för hur det kunde gå när mannens brännvinsdrickande gick för långt. Och att det då per automatik då resulterade i fattigdom, elände, olyckliga människor. Och som ni ser här också mannens fysiska våld mot, får vi anta, sin hustru. Och andra barnen här försöker på olika sätt ingripa, och kanske det är någon granne eller tjänstefolk som också försöker gripa in här.
Och i min avhandling så framträdde inte minst utifrån ståndsriksdagens protokoll som jag har analyserat också en bild av hustrumisshandlaren under 1800-talet som växer fram som en ociviliserad och brutal och fattig man, huvudsakligen då ur de lägre samhällsklasserna. Så det var den stereotypa bilden man hade vid den här tiden av män, vilka män det var som använde våld mot hustru. Och de här bilderna har ju, och stereotypa bilderna och föreställningen har ju levt kvar också fram i vår egen tid. Där också forskning har hävdat att det är huvudsakligen de män som använder våld, antingen har missbruksproblem, psykiskt sjuka, arbetslösa, har höga testosteronnivåer eller vad det nu kan vara. Men det finns också forskning som visar att det här problemet förekommer i samtliga samhällsklasser och grupper, oavsett till exempel etnicitet eller religion eller klassposition, utbildningsnivå och annat. När det gäller den här lagtexten som vi såg innan så kan vi då räkna ut att det alltid har varit möjligt också så länge lagtexten har funnits att lagföra män, det vill säga att anmäla mäns våld i äktenskapet eller i nära relationer och göra det till en rättssak och dra det inför domstol. Men det var det väldigt få som gjorde. De så kallade mörkertalen, det vill säga de som inte anmälde våldet, är höga också i vår egen tid, vet vi, när det gäller brott i nära relationer. Men de var ännu högre vid den här tiden. Inte minst eftersom våld ju också var ett accepterat inslag i hög utsträckning, både i nära relationer och när det gäller fostran av barn och annat. Vid den här tiden så försvårades också anmälan av mäns våld i nära relation eller äktenskapet av det faktum att det var liksom, vi levde i en, eller de här människorna levde i en religiös kontext där idén om äktenskapet var att det skulle vara i princip livslångt och oupplösligt. Och om man inte levde som ett kött som man hade lovat då när man gifte sig, så betraktades det som syndigt. Så det här att vara oenig och att hålla på med osämja i sitt äktenskap, det var både en religiös synd att man inte levde som ett kött, det vill säga levde tillsammans i sämja och enighet. Det var både en synd men det var också ett straff. Så att de här människorna som varnades och förmanades inför kyrkoråd och domkapitel för att de inte levde i äktenskaplig enighet, de kunde också riskera att straffas med böter om de inte lydde prästerna och försökte bli sams och leva då som riktiga makar förväntades göra. Så att det var väldigt svårt att skiljas vid den här tiden. Före 1810 så fanns det i princip två skilsmässoskäl. Det ena var om en av parterna eller om båda hade varit sexuellt otrogna i äktenskapet, hor som det kallades, enkelt eller dubbelt hor, eller egenvilligt övergivande, det vill säga om den ena parten hade stuckit. Av de två skälen kunde man få skilsmässa, alltså formellt. Men 1810 med liksom en liberalisering i samhället som också påverkade lagstiftningen så kom det fler skilsmässogrunder. Bland annat om den ena maken eller makan visade sig vara långvarigt galen, sinnessjuk, då kunde den andra ansöka om skilsmässa. Om det fanns belägg för det här såklart och att det inte skulle gå över och så. Men också som ni ser av rubriken här så blev fylleri, slöseri och våldsamt sinnelag en skilsmässogrund i lagen från 1810. Så det är inte konstigt att i de här berättelserna som jag har analyserat om äktenskaplig oenighet och osämja inför kyrkoråd och domkapitel 1810-1880 i Växjö stift, är det inte konstigt att många av kvinnorna som klagade över mäns våld i äktenskapet, att de nämnde både fylleriet, slöseriet och det våldsamma sinnelaget. För att många av dem ville ju såklart inte bara klaga över det här som de var utsatta för, eländet, utan de ville ju också få skilsmässa. Men
Det var sannolikt också så att det inte var något hittepå, utan av de här berättelserna och vittnesmål och annat så förstår vi också att de här kvinnorna var utsatta för de här problemen och övergreppen och förtrycket från männens sida, ofta sammanflätat. Och det vet vi också i vår egen tid när det handlar om mäns våld mot kvinnor i nära relationer, att det inte bara är fysiskt våld utan att det också finns andra former av våld som är sammanflätade, vilket jag ska återkomma till. Ja, så det här slöseriet, nu börjar vi närma oss äntligen, någon undrar vart tog det ekonomiska våldet vägen? Jo, men nu börjar vi närma oss det. Slöseriet här påminner om det som vi numera i forskning och andra praktiker benämner som ekonomiskt våld. Precis som Camilla sa inledningsvis så är inte det här ett nytt fenomen eller ett nytt problem, slöseriet eller det ekonomiska våldet, utan det har också funnits lång tid tillbaka. Och i det här fallet då sammanflätades ofta med andra former av våld som handlade om både verbalt våld och fysiskt våld och så vidare. Ja, och hur kunde då slöseri, eller det vi numera kallar för ekonomiskt våld, se ut på 1800-talet? Ja, det var i de här berättelserna som jag har analyserat så var det vanligt att kvinnorna som sagt inte bara klagade över det fysiska våldet. Utan det var också ofta okvädningsord som de blev utsatta för. Ibland beskriver de nästan som det verbala våldet, att det är som ett övergrepp i sig. Han överröste mig med okvädningsord till exempel, kan det heta som formuleringar. Det betyder att han överröste henne med skällsord eller fula ord. Och det värsta de här kvinnorna kunde höra när det gällde det verbala våldet, det var att bli kallad för hora. Vilket då anspelade på att de inte hade varit trogna i äktenskapet, och vilket i sin tur då kränkte kvinnorna och deras sexuella ära som ju var så viktig vid den här tiden. Och fortfarande är, kan man tillägga. Och i de här berättelserna då när det gäller slöseriet så kunde det handla om att både om hushållsekonomin i sig, men också vem som har tillgång till hushållsekonomin. Hur resurserna i hushållet fördelades mellan mannen och kvinnan till barnen, och det kunde också handla om vem som hade kontroll över den. Och som ni ser här så handlade det inte sällan om att mannen på olika sätt bröt mot sina försörjningsplikter. Alltså den gifta mannen hade inte bara rättigheter i äktenskapet utan han hade också skyldigheter, plikter, och det handlade inte bara om att hålla ordning i äktenskap eller i hushållet, utan också om att försörja hustru och barn och de som ingick i hushållet. Inte sällan handlade klagomålen om att mannen slösade upp inkomsten eller arv, om det nu fanns någon sådan, eller förmögenhet, hemgiften, det vill säga det kvinnan hade haft med sig in i äktenskapet. Allt sådant finns med i exempel här på vad mannen då kunde slösa upp. Och inte sällan så slösade han pengarna på brännvin, eller att han gjorde dåliga affärer som drabbade hustrun och hushållet. Att han kort sagt var slarvig när det gällde ekonomin. Men det finns också berättelser om hur mannen undanhöll information om hushållsekonomin, det vill säga utestängde kvinnan från att få veta om hur mycket inkomster eller egendomar som fanns. Och av sista punkten här så ser ni att det också kunde handla om förstörelse. Det vill säga att mannen förstörde hushållsföremål, bohag, möbler eller annat, eller att han stal av egendomen. Bodragning förekommer också ofta som benämning här, det vill säga att han drar bort saker från det gemensamma boet för att pantsätta eller sälja eller skänka bort till någon annan så att hustrun inte fick del av det. Och i flera av de här berättelserna om mäns våld mot kvinnor så framstår det ekonomiska våldet ofta som ett lika stort hot både mot kvinnorna och de eventuella barnens existens som det fysiska våldet. Ibland till och med större. Det vill säga att det är slöseriet som står i förgrunden av de här berättelserna.
I ett fall så nämns till exempel att mannen, han citat, unnade hustru och barn varken kläder eller föda, slut citat. Det vill säga att det här, att inte hustru och barn ens fick mat på bordet, utgjorde ju ett rejält materiellt våld som påverkar både deras hälsa och välbefinnande och kanske i förlängningen också deras liv. Och om en annan man så berättas det att hans citat slarv med ekonomin lett till att hemmansdelen, det vill säga jorden, boendet, att man, det hade måste säljas och de fem barnen akkorderas, slut citat. Det vill säga mannens ekonomiska våld hade varit så kraftfullt och vidlyftigt så att de hade varit tvungna att sälja gården, huset, och barnen hade blivit omhändertagna, skulle vi säga med dagens språkbruk. Det vill säga akkorderas ut så de fick bo hos grannar eller släktingar eller andra som istället fick ta hand om dem. Och återkommande som sagt i de här berättelserna om slöseri så är ju alkoholen. Det är också väldigt central i de här berättelserna som flätas samman både med våldet och slöseriet. Men det fanns också hustrur ibland som utövade motstånd mot männens ekonomiska våld, vilket jag också tycker är värt att synliggöra. Alltså kvinnor i det förgångna som utsattes för våld och ekonomiskt våld var inte alltid passiva offer. Trots att de hade väldigt lite att sätta emot när det gällde sina formella rättigheter så kunde de ändå protestera på olika sätt. Och därför vill jag läsa här, återge en del av ett fall i avhandlingen. Det är en hustru till Magnus Svensson heter den här mannen, och han klagar då inför domkapitlet över sin hustru när det gäller då anklagelsen om oenighet i äktenskapet. Och vad den berodde på enligt mannen, den här oenigheten, det är då att, citat, hustrun velat ha särskild egendom, att hon icke bidragit till husets underhåll utan arbetat för egen räkning och sålunda samlat ihop pengar, vilka hon därefter på egen hand dels utlånat, dels insatt i länets sparbank, samt att hon i december månad förlidet år under mannens bortavaro flyttat ur huset och därvid medtagit en stor del av deras gemensamma egendom. Slutcitat. Så här finns en skarp kritik från mannens sida där han skyller ifrån sig att den äktenskapliga oenigheten beror på att hustrun då har tagit sig friheter när det gäller ekonomin här på olika sätt, trots att hon då var omyndig och inte hade rätt att bestämma vare sig över hennes egen ekonomi eller hushållets gemensamma. Utan det låg ju i mannens makt, den gifte mannens makt att göra detta. Så det är en lång anklagelselista här som han riktar mot sin hustru. Men hon försvarar sig. Det är så det går till här inför kyrkoråd och domkapitel. Båda makarna blir hörda för att ge sin syn på den äktenskapliga oenigheten. Och hustrun försvarar sig och sitt agerande med att det syftade till att trygga hennes och barnens försörjning. Och den hävdade hon att mannen hotade på olika sätt med sitt beteende. Bland annat så sa hon att han i högsta grad var processlysten. Det vill säga att han drev saker och ting inför domstol. Och att han för närvarande hade 11 rättegångar. Och därför hade hustrun enligt egen utsago av omtanke för eget och barnens väl sökt bespara något för framtiden. Så hustruns strategi när hon utsattes för mannens ekonomiska våld, det var att spara pengar på banken och sätta undan pengar, trots att hon egentligen inte fick göra det enligt lag, eftersom hon var omyndig och mannen var hennes förmyndare och hennes målsman. Ja, så det är också en viktig kontext här, det juridiska, vad kvinnor fick göra och inte fick göra vid den här tiden. Och som ni säkert känner till så blev ogifta kvinnor myndiga i Sverige 1858. Det var inte så att alla blev det per automatik, utan man fick ansöka om att bli det. Men när det gäller gifta kvinnor så fick de vänta ända till 1921. Och den här avsaknaden av myndighet innebär ju att individen då, kvinnorna i det här fallet, inte
hade makt och myndighet, eller förlåt, makt och ansvar över sig själva fullt ut. Och inte heller då över sin egendom eller sitt dagliga liv, utan det var mannen som var deras förmyndare. Och när det gällde egendomen, så när makarna gifte sig så var egendomen gemensam. Men eftersom mannen då hade ensam dispositionsrätt, som det heter, så var det han som bestämde över den här egendomen i alla fall. Och han kunde göra vad han ville med den utan att behöva be hustrun om lov. Och omvänt då var hustrun tvungen att be mannen om lov för att göra vad hon ville med, också med sina egna pengar, sin egen lön eller hemgift eller arv som hade tillkommit henne. Undantaget var om makarna hade tecknat ett äktenskapsförord, alltså före äktenskapet, där de hade gjort upp hur de ekonomiska förhållandena skulle se ut, men det var mycket ovanligt. Men saker och ting förändras. Idag har ju kvinnor samma ekonomiska rättigheter som män i äktenskapet, till exempel. Men de där rättigheterna har inte kommit farande ner från himlen, från ingenstans, utan de kommer sig av en kamp. Och inte oväntat är det en kamp som kvinnor i hög utsträckning har fört. Som ni ser här så fanns en förening som hette Föreningen för gift kvinnas äganderätt i Sverige. Det var för övrigt den första kvinnosaksföreningen, den första föreningen som drev alltså kvinnors rättigheter. Och den skapades av Anna Jatta Retzius och Ellen Anka Svärd. Och det man ifrågasatte, det var dels mannens makt över sin hustru, ekonomiskt men också kroppsligt. Och den här föreningen fanns som sagt bara ett begränsat antal år. Och skälet till att den slutade att existera, det var att den gick upp i Fredrika Bremer-förbundet istället. Så den fortsatte ju att existera i annan skepnad. Men det berodde också på att man lyckades genomdriva de krav och syften och mål som man jobbade med för i den här föreningen. Och det var ju bland annat 1874 då en lag som gav gifta kvinnor rätt till sin egen arbetsinkomst. Alltså då var ett mål som man kämpade för uppfyllt. Och 1884, som ni ser här också, fick gifta kvinnor då rätt att bestämma över sin egen egendom och arv. Så att när man väl hade uppnått de här målen så fanns inte något intresse, menade man, för att föreningen skulle finnas kvar i just den här skepnaden. Jag har också i det här sammanhanget när det gäller kvinnors ekonomiska rättigheter nämnt att sambeskattningen i äktenskapet försvann 1971. Det är också en viktig lagändring som medförde att det blev mer rationellt och lönsamt för gifta kvinnor att förvärvsarbeta. Och kvinnan blev liksom ett eget ekonomiskt subjekt i så mått att hon också beskattades som egen individ, istället för som tidigare att det var hushållets sammanlagda inkomster som beskattades. I andra länder i Europa så har man fortfarande kvar det här systemet att det är hushållet som beskattas. Vilket då gör att till exempel i Tyskland att det inte är lika förmånligt för kvinnor att förvärvsarbeta. Ja, jag har också utlovat att jag ska säga någonting om ekonomiskt våld i vår egen tid. Och då vill jag rekapitulera också och säga någonting mer om själva våldsbegreppet. När det gäller 1800-talets förhållanden och det här begreppet äktenskaplig oenighet och osämja, så visar min analys av de här berättelserna inför kyrkoråd och domkapitel att det rymmer en mängd olika former av våld, både det fysiska som sagt, men också det verbala med okvädningsord och skällsord och annat. Också en vidare liksom omoral från mannens sida, som bland annat då hade att göra med att han inte försörjde familjen som han skulle, det vill säga slöseriet, eller att han söp upp pengarna och så vidare. Men det kunde också handla om att han
ansågs vara en dålig man som inte tog hand om sin familj, att han inte var en god granne eller god svärson och så vidare. Att han inte gick till kyrkan som han skulle och var liksom allmänt omoralisk och syndig. Numera i ett samhälle som är något mer sekulariserat än 1800-talet så talar vi ju inte om mäns våld mot kvinnor i nära relationer som uttryck för en synd. Eller kanske inte ens om att det är omoraliskt, fast vi förmodligen ändå tycker det. Däremot har man, inte minst inom forskningen, från 80-talet och framåt försökt att synliggöra att mäns våld mot kvinnor tar sig en mängd olika uttryck. Att det inte bara är fysiskt våld som kanske är det första vi tänker på. Och här har vi det så kallade makt- och kontrollhjulet, Duluth-modellen kallas den också, som forskare utvecklade på i USA på 80-talet för att synliggöra olika former av våld. Och som ni ser här så är det både fysiskt våld, sexuellt våld, det vill säga sexuella trakasserier, våldtäkt, coerced sex, alltså framtvingat sex som kan finnas i den typen av våld. Men också psykiskt våld och hot om våld. Alltså det psykiska våldet kan ju vara trakasserier av olika slag. Verbala trakasserier, kränkningar, förlöjliganden, förringanden. Att kvinnan på olika sätt tvingas underordna sig. Och där finns också hoten om våld. En del forskare har tidigare kategoriserat, det vill säga räknat in det ekonomiska våldet i det psykiska våldet. Och på så sätt gjort det svårare att prata om eller att upptäcka. Men numera pratar man, precis som Camilla nämnde inledningsvis, oftare om ekonomiskt våld som en egen våldsform bland flera andra. Ibland talar man om materiellt våld också. Vissa forskare talar om ekonomiskt förtryck. Och vi har det verbala våldet, men också det digitala våldet som ju inte fanns på 1800-talet men som finns i vår tid. Och som ju behöver tekniken som hjälpmedel för att kunna utövas. Till exempel att förfölja någon med hjälp av GPS eller trakassera på sociala medier. Att använda en bankdosa till exempel för att föra över någons pengar till sitt eget bankkonto och så. Så att det här är också ett exempel på hur olika våldsformer kan samexistera inom ramen för mäns våld mot kvinnor i nära relationer. Och det har det också gjort historiskt, som jag var inne på tidigare. Och vad är då ekonomiskt våld idag? Eller hur pratar vi om ekonomiskt våld idag och hur kan det se ut idag? Inte minst då i relation till den forskning som finns och till exempel den studie som vi har gjort i det projekt där jag har varit med, där vi har intervjuat våldsutsatta kvinnor om sina erfarenheter av ekonomiskt våld. Internationellt så brukar man tala om både financial abuse och economic abuse. En del menar att economic abuse är lite vidare, det vill säga att det behöver inte handla bara om pengar. Till exempel om en man slår sönder sin partners bil så att hon inte kan ta sig till sitt arbete, så kan den handlingen betraktas som en typ av ekonomiskt våld, trots att inga pengar är inblandade. Men om kvinnan behöver bilen för att ta sig till sitt arbete så försämrar det hennes möjlighet att försörja sig och hon blir mer beroende av honom till exempel. Men vissa forskare, för att synliggöra vad ekonomiskt våld är och kan vara, har delat in det i tre kategorier kan man säga, eller tre ord, termer för att synliggöra vad det kan handla om. Det ena då är ekonomisk kontroll, eller på engelska economic control. Det andra är ekonomisk exploatering eller ekonomiskt utnyttjande, economic exploitation. Och det tredje, employment sabotage eller försörjningssabotage kan man säga på svenska. Och både i vår studio och annan internationell forskning visar att den ekonomiska kontrollen, som ju kvinnorna också klagade över på 1800-talet, att det kan handla om att mannen undanhåller inkomster, pengar, besparingar. Det kan också handla om att han begränsar eller undanhåller hennes insyn i ekonomin, att hon inte får veta någonting om hur har vi det med vår hushållsekonomi eller hur har vi det med lånen eller vad det nu kan vara.
Den ekonomiska kontrollen kan också handla om att mannen kräver kvitton av kvinnan. Vad har du gjort av pengarna? Hur mycket kostar det detta? Vad har du lagt om pengarna på? Och så vidare. Det kan handla om att han tar hand om alla pengar själv. Inte låter kvinnan ens ha hand om sina egna pengar, vilket vi också såg i de här historiska exemplen. Och att han bara pytsar ut fickpengar till henne, inte utifrån vad hon behöver utan utifrån vad han själv anser vara lämpligt. När det gäller den ekonomiska exploateringen eller utnyttjandet, det såg vi också i historiskt här, att det kan handla om att mannen skuldsätter sig själv, belånar huset, tar lån i kvinnans namn. Det kan handla om att han tilltvingar sig hennes bank-ID och sådana saker för att ta sms-lån och liknande i den digitaliserade tid som vi lever i. Det kan också handla om att han slösar upp de inkomster som finns, besparingar, länsar barnens sparkonton, för över kvinnans inkomster till sitt eget bankkonto, att han stjäl från kvinnan, inte bara pengar utan saker som han säljer eller pantsätter eller för vidare på annat sätt. Och att han tvingar kvinnan att skriva på lån eller att teckna abonnemang och så vidare. Och ibland, apropå att de här våldsformerna ofta är sammanflätade, så kan de här tvången också handla om att mannen hotar med våld om hon inte gör de här handlingarna. Han kanske till och med utsätter henne för fysiskt våld för att hon ska göra det. Och det här med försörjningssabotage var ju inte så vanligt på 1800-talet. I de berättelserna inför kyrkoråd och domkapitel från våldsutsatta kvinnor. Men idag är det vanligare att män på olika sätt försöker kontrollera eller störa kvinnor på arbetsplatsen, trakassera henne så att hon inte får vara kvar på sitt arbete, hindra henne från att gå till sitt arbete eller gå till skolan, att sköta sina studier, tvinga henne att vara hemma, ta hand om honom eller ta hand om hushållet, barnen, släktingar, annat kan det vara. Men vi har också hört berättas om att det handlar om att kvinnor tvingas vara vaken på nätterna, bli uppväckta på nätterna under närmast tortyrliknande förhållanden, så att de är för trötta på dagen att kunna sköta sitt arbete eller sina studier, vilket gör att kvinnan blir mer och mer ekonomiskt beroende av mannen och det blir svårare för henne att bryta upp ur den våldsamma relationen. Och både ekonomiskt våld och andra former av våld kan ju leda till långa sjukskrivningar, vilket försämrar kvinnans position på arbetsmarknaden i förlängningen, vilket gör att hon får svårare att få ett arbete. Och ni vet, utan arbete, utan ekonomi är det också svårare att bryta upp, att skaffa sig en egen lägenhet, att teckna egna abonnemang och så vidare. Funkar inte till exempel med betalningsanmärkningar och sånt som de här kvinnorna ofta också har drabbats av i och genom det ekonomiska våldet som män har utsatt dem för. Så att börja avsluta här lite grann, så handlar ekonomiskt våld både historiskt och i vår tid om kön, makt och kontroll. Det handlar om till exempel att på olika sätt påverka hushållsekonomin för att kontrollera kvinnan på olika sätt, eller för att straffa henne eller försvåra för henne att bryta upp och lämna relationen. Och som vi också har sett både historiskt och nutid, så är det ekonomiska våldet eller slöseriet, som man sa förr, ofta sammanflätat med andra våldsformer, fysiskt, psykiskt, emotionellt, verbalt, sexuellt, digitalt etc. Så att det ska betraktas som en egen våldsform för att bli synlig och för att vi ska kunna forska om det och prata om det och upptäcka det. Men vi får inte heller glömma att det är sammanflätat med andra våldsformer ofta. Inte alltid, men väldigt ofta. Och också, som jag har synliggjort här, att det ekonomiska våldet ofta får och har allvarliga konsekvenser. Inte bara det att det är svårt, gör det svårt för kvinnor att lämna och bryta upp en våldsam relation till en man, utan också att brist på mat, kläder, medicin, tandvård och annat påverkar hälsan. Och att det kan leda till konsekvenser på lång sikt som gör att kvinnan hamnar i fattigdom, arbetslöshet, blir skuldsatt och drabbas av oro och stress och annat.
Och att det avslutningsvis också kan fortsätta långt upp, långt efter själva uppbrottet. Det fysiska våldet kanske kvinnan slipper när hon lämnar mannen, men skulderna kanske hon tvingas dras med under hela sitt liv utan att bli fri från dem. Allra sista bilden här, en påminnelse om att... Nej, det var nog sista bilden. Ja, då så. Då får ni nöja er med det som en sista bild här. Tack för mig. Det kommer in ett par frågor här som du gärna får svara på. Ja. Och en av de frågorna är varför man har börjat prata om det ekonomiska våldet så mycket nu. Har det med lågkonjunkturen att göra, eller varför är det plötsligt ett begrepp som man hör lite här och där? Ja, det är ju en intressant fråga. Man skulle ju kunna tänka sig en forskningsstudie där man liksom spårar begreppet ekonomiskt våld, resan liksom in i språket. Alltså, ja, från slöseri till ekonomiskt våld, alltså fokus på själva terminologin. Nej, men jag tror att det kan handla om att Istanbulkonventionen, när var det den kom? 2010 tror jag. Om jag minns rätt, jag är lite dålig på åtal. Men Istanbulkonventionen i alla fall handlar ju om ett åtagande som många EU-länder har skrivit under för att jobba mot mäns våld gemensamt i Europa. Där finns begreppet ekonomiskt våld benämnt, alltså som en egen våldsform. Så det tror jag kan vara liksom en viktig del i det här att det har blivit liksom synliggjort och upplyft. Alltså det måste finnas ett eget begrepp för det. Och som jag nämnde tidigare så den tidigare forskningen, alltså våldsforskningen, har ofta kategoriserat det ekonomiska våldet som psykiskt våld. Till exempel finns det i Slagen dam, till exempel, som var den första stora så kallade omfångsundersökningen i Sverige i början på 2000-talet, ställde ju i den här enkäten som man skickade ut till kvinnor att besvara, ställde frågor som handlade om ekonomiskt våld, det vill säga får du ha hand om dina egna pengar, förstör din partner dina saker, får du arbeta, alltså den här typen av frågor som är kopplade till ekonomiskt våld. De frågorna ställdes i enkäten. Men när forskarna sen redovisade svaren så användes inte begreppet ekonomiskt våld, utan då kategoriserades och beskrevs det här som psykiskt våld. Och det är ju inte konstigt heller, för det ekonomiska våldet har ju en sådan karaktär att det drabbar psykiskt, att det bidrar till att kränka och underordna kvinnor i relationen, och det påverkar dem i så mått att de liksom drabbas av stress och oro och sådana saker. Så att det har delvis med det att göra också, tror jag, att kanske en delvis annan förståelse. Men lågkonjunkturen, alltså din egen idé här om att det kan ha diskussionen, pratet om det ekonomiska våldet, att det har ökat med lågkonjunkturen. Det kan faktiskt vara så också att i tider av kris och ekonomisk kris, då får vi ett större fokus på pengar, ekonomi, det materiella. Så att det kan också ha bidragit till att synliggöra det. Ja. Ja, intressant. Vi har fått en till fråga här från Helena. En ganska lång fråga som jag kommer korta ner lite här. Och det är en fråga om det strukturella ekonomiska våldet. Mm. Och frågan är liksom hur kategoriseras det strukturella ekonomiska våldet? Och då är hon inne på kvinnors lägre livsinkomst, familjebildning, lagstiftning för bodelning och just att med föräldraledighet och sånt här. Mm. Typ hur forskar man på det idag? Liksom? Hur ser det ut? Alltså, jag skulle säga det att alla som forskar om, i alla fall forskare med genusteoretiska eller feministiska perspektiv, forskare som är intresserade av maktrelationer mellan män och kvinnor, och det är merparten av de som forskar om ekonomiskt våld eller våld överhuvudtaget, utgår från någon slags strukturell förståelse på ett eller annat sätt, även om de inte utgår från teorier även om de inte utgår från teoretiskt sett från liksom strukturella perspektiv, så har de ändå med
alltså samhället som liksom strukturella nivåer i samhället som en viktig kontext för att tolka och förstå det ekonomiska våldet. Och där finns ju bland annat det du nämner, att kvinnor har lägre löner, jobbar deltid i högre utsträckning, tar hand om barn, omsorgsansvar, liksom det obetalda hushållsarbetet, att kvinnor utsätts för våld i nära relationer i hög utsträckning, att kvinnor vabbar mer, skilsmässoproblematiken, att det också blir svårare också i tider av ekonomisk kris och sådana saker. Så att de flesta, eller alla skulle jag säga, beaktar de här strukturella villkoren när de tolkar kvinnors erfarenheter till exempel av ekonomiskt våld. Och det måste ju också politiker och andra göra liksom, som möter ekonomiskt våld. Handläggare inom socialtjänsten till exempel, inom hälso- och sjukvård och så. Vi kan inte bara titta på kvinnan frikopplad från det liv hon lever och det samhälle och de strukturer hon befinner sig i. Vi måste försöka ha liksom en helhetsbild. Mm.